Är du redo för ett spännande yrke med många valmöjligheter? Det kliniska basåret är speciellt utformat för dig som ska börja jobba inom vården. Med aktiv handledning och handfast ledarskap guidas du in i rollen som sjuksköterska. Det kliniska basåret visar dig vägen till ett inspirerande yrke som kommer forma dig inte bara som sjuksköterska utan även som människa. Välkommen till Västra Götalandsregionen och få en trygg start som sjuksköterska.